Sådär, jag ska skriva talen i storleksordning. Och vi kan börja med sinus 25 grader. Sinus 25 grader. Det är någonstans här. Här har vi 25 grader. Och sinus det är detsamma som y-värdet här. Y-värdet är lika med sin 25 grader i enhetscirkeln. Så det här då eftersom den här vinkeln är så liten. Så är det så att vi ser att vi har 0 grader då är sinusvärdet 0 och vid 30 grader så är värdet en halv. Så sinus 25 grader är mindre än sinus för 30 grader som är lika med en halv. Så där. Alltså är 25 grader mindre än en halv. Sådär. Och sedan så kan vi titta på det här kvadratroten ur en fjärdedel. För en fjärdedel och kvadratroten ur det kan vi skriva som kvadratroten ur 1 genom kvadratroten ur 4. Kvadratroten ur 1 är 1. Kvadratroten ur 4 är 2. Så Kvadratroten ur en fjärdedel det är en halv. Så jag vet nu att sinus 25 grader det är mindre än ett halvt. Mindre än ett halvt alltså sinus 25 grader är mindre än den här kvoten då som jag tar kvadratroten ur. Så då är frågan. Vad är cosinus pi femtedelar och vad är tangens eh, pi tredjedelar? Om vi tittar på tangens pi det kan vi läsa ut ur den här tabellen. Pi tredjedelar har vi där och tangens det är kvadratroten ur 3. Och det här är ett tal som är större än ett. Så tangens är större än ett. Och det vi har kvar att titta på det är cosinus. Och cosinus kan aldrig bli större än 1. Så av de här fyra talen så måste tangens vara eh, tangens pi tredjedelar vara det största talet. Så frågan är här då om sinus 25 grader eller cosinus pi femtedelar. Om det är det minsta talet. Om vi tänker oss då att vi ritar den här enhetscirkeln. Och jag behöver inte veta hur pi femtedelar ser ut. Jag vet att jag har cosinus. Och för cosinus 0 radianer så är värdet 1. Och för cosinus pi fjärdedelar så har jag det här värdet. Och för cosinus pi tredjedelar så har jag en halv. Och då är det så här att cosinus... Jag byta färg. Cosinus pi femtedelar. Det är ju ett tal då som är större än cosinus pi tredjedelar eftersom att ju mindre vinkel jag har desto större värde har jag på cosinus ända upp hit till pi halva. Och pi femtedelar är ju mindre än pi halva så jag rör mig i den här första kvadranten. Och här då så pi femtedelar är större tal då än pi tredjedelar. Sådär. Och pi tredjedelar det är lika med en halv. Alltså. Det här cosinus pi femtedelar. Det är större än en halv. Men mindre eller lika med ett. Och i det här fallet så kan vi ju säga att den är mindre än ett. För jag vet ju att cosinus 0 ska vara 1. Och här har jag en liten vinkel då så jag är på väg här mot att göra x-värdet på enhetscirkeln som är cosinus mindre. Men jag har inte hunnit så långt att det har blivit negativt. Men jag vet alltså att cosinus är mellan en halv och ett. Och tangens är större än ett och det här är en halv. Och det där är mindre än en halv. Alltså kan jag säga de här talen. Så svar här. Jag börjar med sinus. Sinus 25 grader. Sen kommer nästa och det är kvadratroten ur en fjärdedel. Sen kommer cosinus pi femtedelar. Och sist tangens pi tredjedelar. Så där har jag talen i storleksordning.